Men vi måste också betona det att förutom att du är artist så är du en väldigt skicklig gitarrspelare. För du har spelat gitarr ganska länge också. Mm. Nu är du 17 år så kan du inte hålla på så länge. Men du började när du var 11, berättade för mig. Precis. Du har jämförts med stora, riktigt stora gitarrister. Är det här en viktig del av ditt artisteri? Ja, mitt musikskrivande grundar ju sig i min gitarr. Så att det är där mitt riktiga stora intresse för musik började. Mm. När jag började spela gitarr. Så det betyder väldigt mycket. Och varje gång jag skriver låtar så är det ju via gitarren. Mm. Är det både text och musik? Ja. Vad handlar texten om? Det är lite allt möjligt. Är det som dagbok från ditt liv? Eller är det... Ja, det är, ibland så är det baserat på riktiga händelser. Och ibland så hittar jag på en historia om någonting. Så men det är ofta berättelser? Ja. Historia. Mm. Nu ryktas det om att du ska vara med i Svenska Melodifestivalen. Ja, det gör det. Mm. Ska du det? Det kan jag inte säga någonting om. Nej. Jag vet ingenting. Mm. Och då är du en på många sätt en främmande fågel kanske för en stor svensk publik. För det här är fortfarande ett uttryck som inte jag tror så många har förstått. Det är absolut inte lika stort som i Japan i alla fall. Nej, det skulle ju vara roligt att kunna visa. Yohio, tänker man att det är ett artistnamn som du har tagit som passar bra in i hela imagen. Men det är det inte, utan det här var ditt dopnamn. Ja, precis. Varför fick du heta Yohio? Min mamma och pappa lyssnade på en opera innan jag föddes där han sjöng Yohio. Så då sa de det på skoj att om vi får en son då ska han heta det. Mm. Och sen så vart mamma gravid och så fick de en son. Så att då höll de sig kvar vid det. Jag har förstått att du har inga problem att dra till dig massor med tjejer. Tjejer med accepterande ting, det här att du leker med dina uttryck, könsuttryck, ja, än killar? Ja, det skulle jag nog säga. Mm. Det är för att de bryr sig inte lika mycket. Alltså killar är väldigt reserverade när det gäller saker som är annorlunda oftast. Blir du en hotande person mot... den traditionella manligheten? Ja, det kan man väl säga att jag blir. Så... Känns det som att du blir det? Ja, jag sätter ju ett annat ideal mot vad den vanliga mannen ska ha. Så att det kan väl vara lite hotande. Skolan då? Du är ju faktiskt i den åldern där man går i gymnasiet. Har du lagt det helt åt sidan? För den här karriären bara växer ju. Jag gick ur nian och sen så valde jag att inte börja gymnasiet. Jag jobbar ju på heltid nu med det här. Mm. Och skolan var inte din grej? Nej, det har aldrig varit min grej. Jag var skoltrött i femman. Så. Men för att tala som du gör, nästan flytande japanska. Har du bott länge i Japan eller har du liksom bara varit där och besökt? Jag har varit där 7 gånger. Men det har varit så här 2-3 veckor i sträck. Och ändå har du lärt dig det så snabbt? Är det att du har lyssnat mycket på musik och filmer? Och... Ja, det är, man måste ha det runt sig varje dag, hela tiden på något sätt. Och jag kommunicerar ju med alla mina kompisar via mail och sms och jag ringer. Och, så jag har ju det alltid runt mig. Har du fler kompisar där än du har här? Jag har nog fler nära kompisar här än vad jag har i Japan. Men i Japan har jag fler utsträckt. Mm. Väldigt spännande och det är ju stora lanseringar på gång nu. Du får berätta, vad är det på gång? Jag släpper min första förlängdare till våren som heter Break the Border. På engelska här i Sverige då, och så på japanska i Japan. Spännande, och så blir det säkert Melodifestivalen också. Du, tack för att du kom hit. Det ska bli mer musik faktiskt. Det är Camilla Henemark.